tror jag filmar nu. Klockan är 6 på morgonen och nu jävlar. Robin ligger och sover. Det är fan tråkigt detta. Detta är fan tråkigt. Detta är fan tråkigt. Det är bara en sak att göra det här. Det är detta som man gör. Fan vad du kommer få tillbaka sen. Det blir sånt ta en sup på mitt ansikte alltså. Alltså det blir fan ta en sup alltså. Jag vill lite sprit, jag ska ha mitt öga som är dåligt. Jag är fan törstig i ögat. Vänta. Du ska få vatten. Men vi har inget vatten så du får. Törstig i ögat. Nej, jag bara Fanta. Går Fanta bra eller? Det helst vill jag ha